vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Det var tidig galopp för nummer 5 Ritzy Brodda. Galopp också för nummer 7 Candlewick. 1 Made for Metalimo har tagit ledningen för 2 Kita Futura och 3 Hurly Burly. Utifrån också nummer 4 i lär. Diskvalificerad nummer 7 Candlewick Gustav Johansson. 1 Made for Metalimo leder för nummer 2 Kita Futura, 3 Hurly Burly. Utvändigt är 4 Ilaria Mera som har 9 Cascabella i rygg. Första 500 meter efter en 13,8. Nummer 1, Made for Metalimo leder, har i rygg 2 Kita Futura. Första häst i andra spår 4 Ilaria Meras. Sedan i tredje par 3 Hurly Burly, 9 Cascabella i rygg. Där nummer 10 Freja Skovsände som i sin rygg har 11 Valeraine. Fram invändigt är nummer 5 Ritzy Brodda. Sedan har vi också 8 Jojo 6 Ipanema Beach. Ledgör 1 Made for Metalimo. Då är både 9 Cascabella och nummer 11 Valeraine på gång via tredje spår. 1000 meter än 16,1. Vi börjar sista varvet med 1 Made for Metalimo i ledning. Har 9 Cascabella på utsidan i tredje spår 11 Valeraine. Där bakom 2 Kita Futura och 4 Ilaria Meras. Sedan är det 5 Ritzy Brodda och nummer 3 Hurly Burly. Där bakom nummer 10 Freja Skovsände. Sedan har vi också 8 Jojo och 6 Ipanema Beach. Ska galoppera nummer 1 Made for Metalimo. Då är det nummer 9 Cascabella där framme. Invändigt 2 Kita Futura. På gång i tredje spår nummer 10 Freja Skovsände och i rygg nummer 6 Ipanema Beach. Hästarna inne i sista kurvan, 9 Cascabella har tagit ledningen med 10 Freja Skovsände utvändigt. Där bakom nummer 6 Ipanema Beach. Invändigt nummer 9 Cascabella, utvändigt nummer 10 Freja Skovsände, där bakom 6 Ipanema Beach. Sida vid sida nummer 9 Cascabella, 10 Freja Skovsände, hon har nummer 10 Freja Skovsände kopplat grepp. På väg mot segern nummer 10 Freja Skovsände.